Nu ska vi till Sälen. Andy är så taggad för vi ska ha en vloggvecka. Och han gillar vloggveckor när han får med på videos. Eller Andy? Mm. Klockan är... Sluta, fan vad rädd jag blev. Vad är klockan? Typ 9. Halv 9. Hej, god morgon. Snart 9:10. Nu håller vi på och köper mat på McDonalds. Och jag har fått nackspärr. Jag fick det igår. Tack så mycket. Så att jag har på mig en Paris-sjal här under. Med jacka för att det ska vara så varmt som möjligt. För jag hittade mina andra grejer jag packat ner tydligen. Almacka med bacon och ägg. Vi ska möta upp mamma och pappa här någonstans. Och min bror fram är på väg. För det är de vi ska åka med till Sälen. Ja, nej men vi börjar vår resa nu. Och hur långt tid kan det ta? 5, 6, 7 timmar. Ja, det talar närmare 7 nu. Nu åker jag in med en skåpbil. Sant. Ja, kolla mig nu när jag äter. Vi har fått en kompis. Var är han? Där är han. Hej, Sebbe. Han vill åka med oss till mamma och pappa. Är vi tajare? Klart vi är. Burger King ätit och det är kaos, mycket människor, så att nu ramlar min pappa i snödrivan också. Ramlar han? Ja, han har rakt ner snödrivan. Och där har vi min mor. Här har vi då någon som tar upp trafiken tydligen, och enligt Andreas så ska det vara någonting roligt framför den här bilen. Vi ska se vem det är som tar upp trafiken. Han svänger vänster i rondellen, han kör rakt. Ja, det var rullator så gjorde att det blev seg trafik. Ja, men det var ju tur att han åkte av där så vi andra kommer förbi. Hej då, hej då! Hej då! Så, nu har vi ungefär 1 timme och 48 minuter kvar av att åka tills vi är i Lindvallen. Just nu så sitter jag och kollar på sminkdällen, för den kom precis ut och det är det andra avsnittet som jag är med i. Det är äventyr, typ. Där har vi den. Så gästen ska jag kolla på nu, för den kan ju vara kul att kolla på sig själv. Ego. Ja, som sagt, 1 timme och 48 minuter kvar. Jag känner bara att jag vill vara framme nu. När vi kommer till våran stuga. Och gud, de kollar på en Top Gun film så det låter mycket som helst. Här ska jag och Andreas sova. Vi delar på en 20-säng. Vi tror att det var 90 sängar överallt. Så var det en 20 sen, då tänkte vi att då sover vi ihop. Men vi har bara 2 90 lakan så vi har fått sätta upp dem, whatever. Så, i alla fall. Håller på och packa in det sista, eller allting är klart, jag ska bara få upp mitt smink, tror jag. Ska vi visa toaletten? Nej, jag måste visa toaletten, säger Sebastian, vi ska visa toaletten. Det är världens bästa toalett. Oj, det är världens bästa toalett, vet ni varför? För att den har en bastu. Det gillar han tydligen. Så här har vi då en bastu. Brukar de flesta sådana stugehålor, jag vet inte. Ja. This is how it look. Jag tänkte jag ska gå igenom lite vad jag har i den här, för att det är nog många som kommer fråga det. Och när man är i Sälen så behöver du inte, alltså när du är oavsett på semester tycker jag inte man behöver med smink. Så jag har med mig en liten spegel. Alltid bra att ha. Jag kommer inte använda det här. Jag kommer inte ens använda hälften av detta, och ändå har jag med mig väldigt lite. Jag har med mig ett läppbalsam från Nivea, för att just in case, om jag hade glömt ett annat läppbalsam, men det har jag inte, vet jag nu. Sen har jag med mig en mascara. Den kommer jag nog däremot använda ibland, kanske. Sen så har jag med mig lite, då ska vi se, så jag får med mig allting här. Så, där har jag det. Ögonbrynsprodukter, och det är det jag använder. Det är en Deep Brow Pomade från Anastasias Duo Medium Brow Powder. 2 brynborstar och ett ögonbrynsgel. Det kommer jag dock använda varje dag, för att jag tycker inte om hur jag... Alltså jag har ju typ inga ögonbryn, ser ju de är liksom knappt synliga. Nu har jag i och för sig färgat dem, men whatever. En primer. Om jag då någon gång ska ha lite foundation, och då har jag ett mineral foundation, för jag gillar inte de kletiga produkter när jag är på semester. Så mineral foundation från Decay. En borste från Decay. Och... ett rouge från Elf som är snart, men det börjar ta slut. Kolla vad duktig jag är. Och en rougeborste från IK Tools.
och en ögonfallsböjare. Så det är liksom allt vad jag har med mig. Nu tänkte vi ska filma. Hej hej. Hej hej. Nu ska vi till ICA och handla lite mjölk och sånt som behövs tills imorgon. Kolla. Där är snömaskinen igång så att vi får lite snö tills imorgon. Oj. Min bror gjorde någon kullerbytta av något slag. Jump! Tjena Sebbe! Hej! Går det bra? Ja. Ja. Så vi ska köpa lite mjölk och sådana grejer som behövs helt enkelt för att man ska kunna överleva morgondagen. Liftkort. Och liftkort ska vi köpa. Glömmer jag bort hela tiden. Oj! Sånt kaos är det på ICA. Andreas försöker undvika mig nu när jag går och vloggar och pratar med mig själv. Men det är så fruktansvärt mycket folk här och vi tänker inte vad vi letar efter just nu. För jag har gjort lite mat som vi ska ha hemma. Jag vet inte riktigt vad mamma och pappa vill ha för något heller. Så att pasta typ, kanske. Försöker ni också undvika mig? Nej, det finns ingen glutenfritt här. Nej. Andreas? Har du hittat någonting gott? Andreas, vi har väldigt mycket chips hemma. Vi har väldigt mycket chips hemma. Kom då. Vad hittar du för chips? Ja, sådana här OLV-chips. Men du, vi har massa chips hemma. Ja, men då har vi lite till. Så, nu är klockan... 11. 11. Och vi har bastat, lagat mat och nu ska vi sova. Jag är svintrött. Jag tänkte jag skulle avrunda denna dagsvloggen här. Men jag tänkte även berätta att jag vet inte hur långa de här vloggarna kommer bli. För jag kan tänka mig att jag inte kommer ta med denna kameran när jag är ute och åker skidor. För jag är ganska ostabil på skidor. Vilket gör att om jag ramlar så vill jag inte att denna kameran skadar sig. Men Andreas har med sig sin GoPro. Så jag vill om vi tar några filmsnuttar från den helt enkelt. Klipper in i några vloggar. Då ser ni inte om att det vloggar kanske blir längre och det blir kortare. Yes, men vi ses imorgon. Hejdå!